Vilken har varit din favoritmatch du har varit på? Har fortfarande faktiskt AIK Hammarby 2018 när Henok avgör i slutet av matchen där. Det är ett derby, det slog rekord i publik, vann guldstrid som var väldigt stor nyckel till att vi vann guldet till slut. Det var tufft när Goitom missade straffen i första och sen fick vi Bajenet offside mål som man trodde var mål och sen gör vi mål. Alltså det var en sjuk berodalbana till match. Så otrolig match som jag fortfarande har högst upp.